Vi ska idag ha en demonstration av bland annat Garford radhackor. Så att vi är väldigt glada att ha Håkan Brolin från Dataväxt med oss här idag. Som sagt, Håkan Brolin heter jag, kommer från Dataväxt. Produktansvarig för Garfords kamerastyrda radhackor. Och med oss här idag så har vi ju även en radhacka i fält, i gårdens egna radhacka. Nu står vi här med maskinen. I det här fallet så är det en frontmonterad radhacka. Garford har ju väldigt många olika modeller av radhackor. Du kan köra frontmonterat, du kan köra bakmonterat, du kan köra dubbel bakmonterat med dubbla sideshiftar. Och du kan även köra butterfly om du vill öka kapaciteten. Då har du en i fronten och 2 i bak. Så hackar du 3 sådrag i stöten. För displayen i sig klarar nämligen att hantera 3 stycken kameror. Så det är riktigt fräckt. Och det sitter 3 stycken sideshiftar. I detta fallet så har kunden 2 olika såmaskiner som vi använder samma radhacka till. Den ena som är 3 meter bred. Då är den utfälld som den är nu. Sen har vi även försökssåmaskin. Då fäller vi in yttersektionerna för att kunna köra den. Och i och med att den är frontmonterad, kameran sitter i mitten, så är det väldigt enkelt att följa de olika radavstånden. Så här hackar vi både på 12,5 cm, vi hackar på 25 cm och 50 cm med den 3-metersmaskinen. I försökerna så kör vi på både 14 och i detta fallet som vi står i här är sått på 28 cm. Så det är enkelt att ändra mellan olika radavstånd. Kameran är ju väldigt bra. Vi är nere på 8 mm precision, vilket gör att du kan komma extremt nära raden och köra med stora hackskär på. Du kan även ställa in exakt vilken nyans det är utav grödan. Om vi kommer i ett läge där det kanske blir mycket ogräs, det kan vara svårt att hitta vad är raderna. Men då kan du ställa in exakt vilken nyans det är utav raden. Att men just nu är raden inte grön utan lite mer åt det ljusgröna hållet. För många gånger så är ogräsfloran en annan färg än vad själva raden är. Men då trimmar vi in exakt vilken nyans utav grönt det är om vi pratar spannmål. Men det funkar ju även i andra grödor också. Nu sitter vi här med hackan och kolla på lite detaljer som är riktigt smarta ifrån Garford. Vi har ju själva djurstället. Det är klämt runt en riktig fyrkantsbalk. Så det är enkelt att flytta hela djurstället så man kan enkelt justera in ut efter vilken radavstånd vi har just nu och kör med. Bara släppa klämman så drar vi den på balken. När vi kör så har vi i parallellogrammet hydraulik så det sitter kolvar i varje parallelogram. Vilket gör att radhackan blir väldigt följsam om det skulle vara lite ojämnt eller sådär. Samma sak när hackar ytterkanter, något djurställ kanske går ner, men då håller vi trycket och flyttar över oljan till de andra parallellogrammen. Ni ser, skruven vi håller i här. Det kanske är så när vi kommer på andra hackningen att då vill vi ändra djupet. Vi kanske vill gå och hacka på 2,5 cm istället för 1,5 cm för att få en ny yta att skära på så vi verkligen skär av ogräset på ett bra sätt. Då har jag med lite spärrskaft eller multiknack. Dra lite på den och skala på sidan här, vilket gör att du enkelt kan justera hela djurstället. Du kan även justera skärna individuellt, upp, ner och även i sidled. Så den är helt ställbar så du får den precis där du vill. Fältet som vi är i nu är ett kaskvete och vi har kommit ganska långt i utvecklingsstadiet som ni ser. Men det är ju inga bekymmer för kameran att hitta raderna ändå. Så det går fint att köra även fast grödan är lite längre med Garford-kamera. Så det är väldigt, väldigt positivt. Samma sak om man ska köra tidigt så hittar den även när raderna är väldigt små. Ser vi grödor så men jag skulle säga att det fungerar i princip till alla grödor som växer i rader. Alltså, det kan ju vara raps, det kan vara sockerbetor, det kan vara kål, det kan vara lök och så vidare. Så, för ju fler rader du ser, desto mer data får du in till kameran. Och desto lättare att hitta raderna, framförallt när grödan är liten. Så det är jättepositivt. Och skulle det vara så att det blåser lite, grödan böjer sig lite, då kan vi finjustera det här i displayen. Att du märker att skäret det går inte helt perfekt, det tuggar lite grann i kanten. Men då kan vi ta 1 centimeter eller 2 direkt i displayen och vi behöver inte gå ut och skruva någonting. Samma sak när grödan växer, när vi börjar köra grödan liten, allt eftersom grödan blir större justerar vi det i displayen istället för att gå ut och skruva någonting på kameran. Så det funkar även på liten gröda som stor gröda, så det är jättepositivt.